avsnittet så lämnade vi Donsö i kölvattnet och fortsatte söderut längs den karga Hallandskusten. Natten tillbringades i en guppig Ankavik utanför Träslövsläge, där dyningen envist letade sig in och gjorde sömnen allt annat än stillsam. När morgonen grydde fortsatte färden i ett väder som bjöd både på segelvind och lugna stunder under motor. Längs vägen gled vi förbi några av västkustens mest kända sjömärken. Den ensligt belägna fyren Kungen, det vindpinade Hallands Svartskär och den majestätiska fyren Nidingen som i århundraden har visat sjöfarare vägen genom Kattegatt. Samtidigt så var det som om oron från det tidigare motorljudet hade blåst bort med vinden. Propelleraxeln gick tyst igen och för varje sjömil så växte hoppet om att felet bara varit ett tillfälligt bekymmer. Framåt kvällen gled Solja in i det lugna gästhamnen i Falkenberg, där ännu en dag till havs fick ett fint avslut. Så här ligger vi nu i Lövstaviken, heter det här. Lövstaviken. Nu tror jag tar bort lappen. Om vi ser min fina röda näsa. Här ligger vi. Och jag ligger intill en Sweden Yacht, tror jag det är. Han har lite mer bekymmer med sitt tickdäck än vad jag har. Alla hans skruvskallar är uppe. Ja, det är några få som finns tickplugg kvar på. Jag blir nervös när jag ser det. Jag blir nervös när jag ser det och undrar vad som döljer sig inunder. Mina syns inte. Så jag tror att jag har dubbelt så mycket tickdäck kvar mot vad han har. Ja. Är det en Sweden Yacht till? Och jag fick hjälp att lägga till här utav en fransman. Så att han hade franska flaggan. Och jag sa grattis. Han förstod inte något vad jag pratade om som vanligt när jag pratar. Jag sa grattis då för att ni kommer att vinna. Han förstod fortfarande inte. Och då sa jag att ni vinner ju fotbolls-VM Championship. Och han förstod förmodligen fortfarande inte, fast han pratade engelska, gjorde han. Men jag vet inte, han kanske inte alls var inne i fotbollsvärlden förmodligen. Men tjusig Beneteau han har. Då återstår väl bara att vika segel på med bomkapell, på med Genoa-strumpa och sen förbereda sig för fotbollen ikväll. Yes, vi kommer att ta Japan, jag tror det. Vi ska få gå in och betala gästhamnsavgiften. Du måste gå och titta vad det är för båtplats jag ligger på. Ja, motion är ingen fel. Jag har suttit stilla ganska länge på båten, så det är ju inget. Nej, nu behövde jag tydligen inte båtplatsnumret, utan det räckte att skriva XX. Så hon tjejen här. Sen båt. Gästnatt båt. Fortsätt. Sverige. Ange båtplatsnummer. XX. Ange båtens namn. Solja. Hemmahamn.
Sätt i kreditkort. Mata in kod. Det funkar och tydligen ingår det el i de 250 kronorna. Då har vi den. Nu är vi i och för sig i slutet på juni, men jämför det här med Ekenäs i Vänern som jag gjorde en film om för ett tag sedan. Inga koder, ingen swishnummer, ingenting. Här har de en automat. Och dessutom lånar de ut cyklar. Och när man ska slänga soporna, ja, då får man en kod direkt man har betalat. För fan vad smidigt allting kan vara. Om man vill. Så gå och ta en dusch. Det ska bli skönt. Och de har riktigt fint klubbhus här också på den här Lövstaviken. Nu är solen på väg ner i Lövstaviken. Försvinner bakom husen här. Jag måste säga det att Lövstavikens gästhamn är ett fantastiskt trevligt ställe. Jättetrevlig förening. Och jag var uppe precis och pratade med en del av medlemmarna här uppe på kontoret, och de berättade att här har inte kommunen skjutit till mycket, utan det är mycket ideellt arbete som har skapat det här. Och jag gav dem mycket beröm för allt som de har i hamnen här. Man kan låna cyklar, man kan köpa glass, det bara lägga pengar i en låda. Man kan, ja, de har bastu, det finns allting. Jättetrevligt. Och killarna jag pratade med var så trevliga också och så snälla, så att nu mera så kan jag föra Lövstavikens vimpel i masten som support. Den fick jag utav dem. Här ska du ha, sa de. Den sätter du ut på masten. Och det är klart, det ska vi göra då. Så nu har jag 3 vimplar i masten. Kryssarklubben, SSV och Lövstaviken, Falkenberg. Ja, kul. Jättetrevliga killar. Nu ikväll så återstår bara fotbollen klockan 1 i natt. Jag ska krypa ner i ruffen nu och så ska vi dra igång projektorn och så ska vi se på lite fotboll. Och så håller vi på Sverige-Japan. Ja, kom igen nu Sverige, nu tar vi dem. Ingen tror på er, men vi tar dem ändå. Då är det snart dags för VM-fotboll. Sverige mot Japan. Och jag har fått igång projektorn i båten. Kopplat internet till min mobiltelefon. Jag har frisurf så jag bara köra på. Det flyter på, inga problem. Bilden är bra. Finns inget att skylla på nu. Kom igen nu Sverige, nu tar vi Japan. Härligt!
Jag har varit och lånat cykelnyckel. Nu ska vi cykla in till Falkenberg. Jag behöver proviantera lite grejer i och med att imorgon så lämnar vi. Och så åker vi vidare mot Anholt. Och det kan ju vara skönt med en liten cykeltur, så dessutom kommer vi in till stan lite. Jag har ju cykel i båten, men en sån här service är man får låna cyklar till och med. De har ganska många cyklar för utlåning. Det är ju helt fantastiskt. Än en gång, Löstaviken är kanon. Det borde inte vara så svårt att hitta ett systembolag här så man kan köpa en öl. Ja, tydligen här nere man skulle varit igår kväll. Jag börjar bli lite nervös. Igår när jag låg på den här ankarviken uppe i Träslövsläge, så när det gungade så på morgonen när jag vaknade så hade jag ont i bröstet här uppe. Och jag tänkte väl inte mer på det. Jag tänkte att jag har väl legat på natten och spänt mig hela tiden, för jag kunde inte sova speciellt bra, vilket rullat runt. Så jag trodde att det var något muskulärt. Jag hade någon spänning här sträckt mig. Det knäppte lite när jag rörde på axeln så här. Knäppte muskulaturen här. Men det är väl inte riktigt släppa det här onda här. Jag känner det fortfarande, och särskilt när jag kan inte hosta riktigt, och när jag andas lite tyngre eller större andetag så känns det här inne. Så att jag blir lite nervös faktiskt för det, att det kan vara något med hjärtat. Jag vet inte om jag är nöjd nu, men jag såg att det var en vårdcentral här bort igenom, så jag tänkte att jag cyklar bandet mig dit och så går jag in och frågar om jag kan rådfråga dem lite och se vad de kan göra. Så får jag ta och handla efter sen, för det känns som att det är prio. Och så jag slipper gå och tänka på det hela tiden när det gör ont. Jag går och funderar hela tiden. Är det musklerna sträckt mig på något sätt, eller är det hjärtat? Vi ska se om vi kan ta reda på det. Man vet ju inte om man är nojig och nervös i onödan, eller om det är befogat och vara orolig. Men när det är ett hjärttrakten så känns det inte så roligt. Eller hoppas på det första då, att man är nojig. Ja, de har ingen drop-in, vilket jag förstår, men hon skulle ändå gå och prata med en sköterska så jag får träffa någon. Det låter bra. Då var vi klara med det besöket. Och tack och lov, det var muskulärt. Jag har förmodligen slått i någonting någonstans eller ansträngt mig på något sätt med den här muskulaturen där uppe. Om jag har slått mig på någonting, eller om jag har dratt i några tampar eller gjort någonting som jag har sträckt där liksom, så att det har blivit lite, kan bli inflammation i det då. Så att jag skulle ta en Ipren, så de bara, så att det inte är något inflammatoriskt. Men det är ingenting med hjärtat. Och det känns ju jätteskönt. 100 kronor kostar det att få ett besked på att man är frisk. Det är det värt. Och inte för svagt, inte för trögt, och inte för hårt, vad är det då i jul? Alldeles lagom, alldeles lagom, ja. Alldeles lagom för mig. Yeah.
Då blir det iväg till båten igen. Jag har gjort de 2 ärendena som jag hade tänkt, plus ett extra ärende här med vårdcentralen. Vad ska vi ta härnäst? Nej, vi tar Skethus då, tror jag. Så vi går ner till stranden. Man kan ju inte vara i Falkenberg utan att komma ner till stranden och titta lite grann. Vi tar en liten promenad ner. Ni anar inte vad skönt det känns att få det beskedet ifrån vårdcentralen att det har ingenting med hjärtat att göra. Utan det är muskulaturen. Jag har slått i någonting, förmodligen något här i bröstet som gör att jag känner det. Det känns jätteskönt. Jag tänker på min moster. Hon såg så himla mycket fram emot pensionen. Hon skulle odla i sin trädgård och ha det så skönt. Hon längtade till den där dagen och tog pension. Sen så tog det 3 månader och sen dog hon utav cancer. Man får vara jäkligt glad över de dagarna man får. Och får man såna här dagar, då får man vara dubbelt glad. Det här är ju helt fantastiskt. Vilken sommar det börjar bli. Riktigt varmt, skönt. Solen skiner från klarblå himmel. Och jag njuter i fulla drag. Men nu ska vi ner till stranden som sagt var och se. Det är så skönt att gå ner och höra när vågorna skvalpar in mot stranden. Jag träffade ett par från södra Sverige någonstans. Jag vet inte riktigt var de var ifrån, men de hade seglat uppifrån Göteborg någonstans, var på väg söderut här med nyinköpt båt. Sen hade de smält på grund mellan efter buan någonstans på något flak hade de gått på grund. Han skulle upp, han var erfaren seglare, hon var inte så erfaren. Han skulle upp och dra ner storseglet och de tappade kursen och smällde upp på ett grundflak. Det är snabbt gjort. Han hade lagt ut en waypoint som de skulle följa, men då när de skulle upp seglet, ner seglet, då bytte de kursen och det var så pass att då gick de upp på grund. Han hade inte zoomat in förmodligen tillräckligt när han la ut det och han erkände att det var klantigt. Har seglat Gotland runt många gånger och så han var erfaren. Men det är lätt gjort. Och det gav mig också en tankeställare. Jag måste vara noggrann när jag navigerar. Se till. Håll dig långt ifrån land. Se till att du inte är i närheten av grund och sånt här. Så det inte händer någonting. God morgon, god morgon, god morgon. 3 gånger. Idag är det dags. Jag skulle gå upp riktigt tidigt då, egentligen klockan 6 tänkte jag. Men kom i säng väldigt sent så att det blev inte förrän 7:30. Men nu släpper vi tamparna i Falkenberg. Och så ska vi ge oss ut till Anholt. Rakt västerut mot Danmark ligger Anholt härifrån.
Det är ungefär 30 distans ut till Anholt och sen får man nog räkna med 5-10 distans till för att runda alla sandrev och sånt och komma in på hamnen som ligger på västsidan av Anholt. Så vi har ett antal timmar framför oss. Vinden ser ut att vara skapligt okej. Lite snett emot. Så vi hoppas vi kan segla så mycket som möjligt. Hoppas jag kommer in i år. Sist jag var där så fick jag ingen plats. Då fick vi gå vidare. God tur. Ja. Jättefin båt. Tack, samma. Det känns som vi kommer ut här som att vi har en liten sydlig bris som kan bära oss västerut. Känns inte just nu som att den är direkt, ja lite snett emot är det faktiskt när jag tittar upp. Men hoppas inte det går för mycket sjö utan att vi kan segla på den här lilla brisen som är. Och med detta så lämnar vi ju också Sverige och går över till Danmark. Så nu får vi hissa den danska flaggan innan vi kommer fram. Aha, det här blir väl den vänligaste seglingen man kan få över till Anholt, jag kan tänka mig. Nu har vinden nästan 90 grader inifrån babordssidan. Jag släpper tippa på att det blåser någonstans 3,5 sekundmeter. 3, ja, kanske 4. Och så har vi sjön in 30-40 grader in från babordssidan framifrån. Ja, gör jag. 3,7-3,8 knop. I den här farten så kommer det ta 10 timmar över eller någonting. Då är vi framme 6 ikväll. Kunde blåst
någon sekundmeter eller 2 till utan vidare. Men, så här är livet. Man tar det man utsätts för. Och vi kommer få en fantastisk segling över till Anholt. Och nu är det hårt spå innan jag flyter bort här. Jag hade inte räknat med att det skulle vara så varmt, men det blir en sån här varm dag idag med. Och så ska jag ta och smörja in mig lite grann också så jag klarar solen. Sen är det bara att sätta sig till ro och invänta 6 timmar ungefär innan vi når ostspetsen på Anholt. Jag tror inte man med ord kan beskriva vilken frihetskänsla det är att ligga så här eller segla med en båt över till Anholt på detta sätt. Eller till vilken ö som helst. Eller ut på öppet vatten så här. Och man har den där perfekta vinden, den perfekta dagen, solen lyser och det är bara 5 knop tuggar på framåt bara. Och här går inte att beskriva. Det måste upplevas. Lite helt plötsligt när jag står och lagar mat. Fläkta på lite mer här nu. Jag kan gissa att det är nog 5-6 sekundmeter här nu i alla fall. Och vi gör... jag ska se hur fort båten går nu. Ja, nu är vi 6,5 knop helt plötsligt. Vi har legat runt 5,5 förut. Så att det trycker på lite. Jag tror jag släpper ut stolen lite grann och så lugnar det sig lite, men så är mitt i matlagningen här och så. Men det är friskt, det är ingen fara, utan det är frisk, härlig, jämn vind och inte så mycket sjö heller. Men de spelarna med spelet de spelar kommer bli för tuffa för Sverige. Finns det några svagheter egentligen i det finska laget? Det är lite försvaret. Mer sammanhängande redan och soligt. Imorgon också en hel del sol, men mer sammanhängande områden med åskskurar rör sig österut. I samband med skurarna kan det kortvarigt vara rejält blåsigt. I de sydöstra landskapen 30-35 grader i ön och någon skur. I natt allmänt halvklart,
som en lokal skur. Fin årgång! 17 till 22 grader. Imorgon passerar kraftiga åskskurar österut. I samband med måttlig eller dålig sikt och risk för stormbyar, annars god sikt. Syd-utsida, omkring syd 4 till 9. Ikväll och i natt på västra delen, risk för dimma. Imorgon skurar, annars god sikt. Köket serverar idag pasta pesto med körsbärstomater och kassler. Ingen iskall öl, den får vänta till vi kommer land. Och natt blir 20. I Kiruna hade 12 grader. Och nattens lägsta temperatur i den början. Men det där är ju under och så en dyna. Om man får lutningen rätt så man kan sitta och äta och så slipper tallriken kvarna omkring också. Funkar bra. Ja, nu rullar det på rätt så bra här. Nästan 7 knop. Vi fick sponsring av Levi's planetens coolaste klädmärke och jag som tidigare aldrig haft råd med märkeskläder som nu plötsligt ut som en reklamhjälm. Nu börjar vi närma oss Anholt. Jag ser Anholts kustlinje. Och jag ser fyren på västsidan. Nej, ostsidan. Fyren på ostsidan tror jag. Vi ska börja knöka oss runt till andra sidan här också.